Som du kanske har märkt så har inloggningen lett till det att du inte längre kommer till Office 365 utan du kommer till skrivbordet Edison. Edison är tom från början så du ska modifiera den själv enligt dina egna behov. Och det gör du på följande sätt. Gå in på ikonen här och så väljer du de egenskaper du behöver. För att komma in till Office 365 igen så måste du åtminstone välja SkyDrive. Och du kan lägga till den på följande sätt. Antingen genom att dra den eller genom att ta på pilen och add to desktop. Om du vill ha bort en palett så drar du den tillbaka och fäller den på röda balken. Vill du byta ordningsföljd så gör du så här. Andra egenskaper som finns här är kurser. Kurserna består av lektioner, det vill säga vill du ha många lektioner är det bäst att samla dessa under en kurs. Du kan lägga till Moodle som redan finns i Vasastad eller använda dig av Moodle som är ansluten till Edison. Längre ner finns andra egenskaper som du behöver särskilda licenser till. För att skapa lektioner klickar du på lektioner och du skapar nya genom att klicka på denna ikon. I exempel lektionen så ser det ut så här. Du har innehåll, du har deltagare och diskussioner. Dessa diskussioner kan inte tas bort. Vill du lägga till deltagare så går du hit och du kan välja en skola. Och klickar du på den så kan du lägga till samtliga i den gruppen genom ett klick. Innehåll eller dessa kort läggs till genom att klicka på Lägg till innehåll. I den här rutan kan du enbart lägga in text. Du kan inte lägga till bilder eller länkar. Här finns plats för egna anteckningar och de ser bara du själv. Här kan eleven lämna in svar. Märk väl att man måste alltid använda enbart Internet Explorer. Etherpad är en textruta som kan användas av många elever samtidigt. Chatten kommer från Moodle, likaså Gallup-frågor och inlämningsuppgifter. Då du har gjort en lektion och lagt till elever så måste eleverna lägga fram lektionspaletten för att hitta det material som du har förberett för dem.
för att avsluta så ska du logga ut, men även stänga browsern helt.